okay, yeah. You'll be fine, come rain or shine. Say hey, yeah. I don't need to worry. Hejsan, Oskar Sia heter jag. Och här sitter jag med en tomteluva runt halsen. Dels för att jag inte får på mig den på huvudet, men också såklart att det är julafton snart. Därför har jag fixat en julklapp till er som jag hoppas ni tycker om. Den 15 februari tävlar jag i Melodifestivalen med låten Yes We Can. Jag har ordnat så ni har chansen att vinna 2 biljetter till deltävlingen i Göteborg där jag tävlar, men också en träff med mig. För att ha chansen att vinna detta så måste ni subscriba på Playlist Me Deluxe som ni hittar på Spotify eller länken här på Facebook. Det är bara att klicka på den. För varje följare så skänker Warner Music 1 krona till Musikhjälpen, så att det är ju fler följare desto bättre. En god jul på er, hälsa mormor, ät så mycket ni kan, så ses vi i Göteborg eller innan dess eller när som helst. Jag finns på Instagram, Twitter och här på Facebook. Ha det bra, puss på er.